åker redan på en gång, titta här. Jag åker på en gång här. Det är Danmark. Jag klarar inte av längre. Där. Men vad så? Nu kan jag hålla så. Och så får hålla i. Så jag tar, skaka händerna, skaka av så här. Så, och så får du hålla i 2 minuter till. Håll så här, så håll så här, 2 minuter till. Okej? Okay. Lite längre, så. Så har ni så. Nu är vi i Danmark. Men då är inte vi i Sverige. Nej, precis. Nu utanför Sverige. Va? Nu är vi utanför Sverige. Ja. Ja, vi är inte alls i Sverige. Spännande, va? Va? Spännande, va? Vi är inte alls i Sverige. Nej, nu är vi inte i Sverige. Va? Nu är vi utanför Sverige. Är vi utanför Sverige? Ja. Ja, bra. Det slipper jag mamma. Åh, oh, burkar! Burkar? Ja. Ja, hoppa. Det är bra det. Burkar, jag är här. Jag har inte påsat med våra burkar. I resväskan. Va? Jag har stoppat den i resväskan. Min? Ni är stora. Får vi själva nu? Nej.
이제 Ja, det är märkligt. Ja. Vad borde det kommit och betala? Hej så kallad. Nej men nej. Nej. Poo. Ja, det är un. Poo. Ja. Så fort vi kom till Danmark så började alla prata danska. Men ändra språk. Var det? Nej. Danska är det? Ja, det är danska. Att du pratar svenska i Sverige, hör du det? Ja. Och så ändrar inte danska när du kom hit. Oj. Vad konstigt. Ja, jag hörde de pratar svenska. Alla där pratade ju svenska i Sverige, nu. Ja. Och nu pratar de helt plötsligt danska. Var över bron så här? Ja. Var över, åkte över bron? Men vi pratar bara svensk. Ja, vi pratar fortfarande svensk. Vi försöker bara anpassa oss här. Ja, så vi inte förstår oss. Ja, försök bara äta så får vi äta mig. Ja. Ja, de känner igen mig. Vad gör vi då? Vadå? Vad gör vi då? Vad gör vi då? Känner igen dig? Ja. Får ta på dig din räkmössa. Vad såg du så här? Vad såg du så här? Har du stoppat ner i rosa? Ja. Glasögonen? Ja. Bra. Jag här heter pappa. Kolla, nu är vi i Köpenhamn. Yay, Köpenhamn. Mm. Jag har aldrig varit i Köpenhamn. Nej. Det är första gången. Ja. Jag var inte bara ett plock. Vad är det för tåg? Det där kanske går åt andra hållet. Så här är det. Nej, Örestad, det är inte Danmark än. Inte till. Nej! Oj! Böjande toner, pappa! Böjande toner, ja. Ja, det säger böjt! Ja, det är bara... Va? Ja. Varför är det böjt? Jag vet inte. Det åker så här först och sen... Böj... Ja. Böjande toner! Böjande toner! Böjande toner! Böjande toner! Så. Ja, för jag får inte ryggen. Aj! Vad är det nu? Jag får ont i ryggen. Av din tunga väska? Nej, för min väska är hård. Stenhård. Vad är ont? Nej, det får inte ryga. Pappa, här! Hallå, jag har köpt ett steg för mycket. Why help me? Poo on my daddy. Poo on my daddy.
They poo on my daddy. They poo on my daddy. Huh? Vad säger du? Det där säger jag finns. Nu är vi framme. Okej. Tror jag. Va? Jag tror vi är framme. Är vi framme? Jag vill gärna bli pappa. Pappa, jag vill bli pappa. Sist aldrig på 39. 39 och 40. För då har jag lyckats upp. Pappa då. Pappa, vet du, det ligger nakna bebisar här på bordet. Asså? Ja, för vi tar bebisar. Nu ser man hur Köpenhamn är, ska jag säga. Va? Nu när man inte ser stan. Då börjar vi närma oss Köpenhamn. Det var Köpenhamn nästa och det är också det här tågets slutstation. Innan ni lämnar tåget så är vi tacksamma om ni tar en extra titt runt era sittplatser så att ni inte glömmer kvar någonting av varje ombord. Next and final stop will be Copenhagen the main station. And before Pappa, you leave the train, please make sure you have all your belongings with you and hope to see you soon again. Det var alltså alldeles strax Köpenhamns huvudbangård och det här tågets slutstation. Vi som har arbetat ombord idag vill tacka på oss och hälsa er varmt välkomna åter till SJ snabbtåg. SJ? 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 Vad står SL? Pappa, det är fel tåget. Fel tåget. Skaka, jumpa med din pappa. Skaka, jumpa med fängelset. Eller kameran. Pappa, var det häftigt att åka Liseberg idag? Ja, det var jättekul. Ja, jag åker Liseberg idag. Ja, där åker vi till Liseberg. Klockan är 8, 20:08 i Köpenhamn. Men vi ska vara här en dag. Ja, en dag, sen åker vi vidare. Ja, så vi kan vara i Liseberg. Så går vi. Men ska du inte leva direkt? Nej, det blir för sent. Det är därför som. Vi får vänta 2 timmar plus. Just ja, det är långt kvar att åka, det är därför. Just 2 timmar. Har vi våra grejer här. Har du med allting? Ja, men vi är inte framme ännu. Vi är inte framme ännu.
Kolla vad häftigt tåg. Ja. Dubbeldäckare. Ja, det där vill jag åka. Har du åkt det, pappa? Nej. Nej. Buken! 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 Bulten. Men jag gör alltid en sån att spara pengar med. Jag vet inte varför. Jag är en spårgris. Jag gjorde träd. Jag är träd. Och här i Köpenhamn blir avsynning på vänster sida infärdig. Fortfarande plattformen gör left hand side. Jag är träd, kan du säga hallå, kan förstå av det? Vi kan prata med det här där sen. Okej, men du säger att hallå, kan jag förstå det? Ja. Ja, jag har varit en sten. Framme då. Ja. Ja, kommen wir zu Schöpenhamn da. Det är ett helt likadant tåg. Nej! Nej! Ja, men nu. Här finns så mycket tåg och cyklar. Det är här. Vi ska se, den här hissen om den fungerar. Pappa, det är Liseberg. Nej, det är Tivoli. I den här hissen längre fram, man spelar de så här musik. Så här fanfarmusik, du ska höra. Och pappa, det är Liseberg där. Ja. Vad är det? Ja, det är Tivoli. Jag tror inte vi får plats här. Eller får vi plats? Jo, vi får plats. Här ska jag höra när man spelar musik i hissen. Nej, de har gjort det här länge. Var tyst. Får du spela musik här? Då ska vi köpa en biljett där, vi ska åka vidare. Jaha. Det skulle ju naturligtvis ha gjort innan. Jag gjorde det, jag började jobba vidare igen. Det här går bara upp. Hur... Ja. Ja, det går ner nu. Det går ner.
Hotel på andre sider af stadion. Der har du det godt. Hej. Jeg har ikke musik her, Anders. Det er jo Tivoli, jeg tænkte vi skulle gå dit en dag. Det er Liseberg. Det er Tivoli i København, jeg tænkte at vi måste gå dit, eller hur? Vi måste prova det. Det er faktisk Tivoli. Oj! Jag tänkte att det är en ganska bra. Han håller ju där själv fast stadigt. Verkligt va? Tänk så. Nu är vi i centralstation. Jag ska visa det. Här är Tivoli, vi går den här vägen då, får se. Här är Tivoli.
Ja, det ska vi åka och sen. Ja. Är det det? Ja. Jag tror det är så svårt.